Nu ska vi titta på det regelverk som ligger till grund för samarbetet. Till att börja med så har EU bara den makt som medlemsstaterna har tilldelat unionen. Det vill säga, det är medlemsstaterna som sätter upp ramarna. Och vad är det då för ramar vi talar om? Jo, det är EUs fördrag. Makten vilar på EUs fördrag. Under årens lopp har medlemsstaterna antagit ett ganska stort antal fördrag. Redan 1952 så trädde det så kallade Kol och stålfördraget i kraft. 1958 så trädde Romfördragen i kraft. 1987 så trädde den europeiska enhetsakten i kraft. 1993 så trädde Maastrichtfördraget i kraft. 1999 så trädde Amsterdamfördraget i kraft. 2003 NIS-fördraget. Och slutligen 2009 Lissabonfördraget. Det är det senaste fördraget som EUs medlemsstater har antagit. Om man lägger samman bestämmelserna i alla dessa fördrag så får man två huvudfördrag, nämligen fördraget om Europeiska unionen och fördraget om Europeiska unionens funktionssätt. Dessa två fördrag fastställer vad EU får besluta om och hur EU fattar beslut. I fördraget om Europeiska unionen finns bland annat principerna för EU-samarbetet och bestämmelser för hur EUs institutioner ska fungera. I fördraget om Europeiska unionens funktionssätt finns bestämmelser om de olika politikområden som EU kan besluta om. Fördraget om Europeiska unionens funktionssätt är alltså mer detaljerat än fördraget om Europeiska unionen. Men båda fördragen har samma rättsliga värde. Vad kan då EU lagstifta om? Till skillnad från länder, stater, så kan inte EU lagstifta om vad som helst. Det krävs nämligen att det finns en rättslig grund för att EU ska kunna lagstifta. Och en Rättslig grund det är en fördragsbestämmelse. En fördragsartikel som ger EU befogenhet att anta lagstiftning en rättsakt på ett visst område. Så Det ska finnas en fördragsartikel för att EU ska kunna upprätta en rättsakt. Här har vi ett exempel. Artikel 192.1 i funktionsfördraget handlar om miljö. Det är den rättsliga grunden då EU ska lagstifta på politikområdet miljö och EU har till exempel antagit en förordning på detta politikområde. Och det är Europaparlamentets och rådets förordning om förebyggande och hantering av introduktion och spridning av invasiva främmande arter. De olika politikområden som ställs upp i fördragen ska alltså konkretiseras i form av lagstiftning. EU antar rättsakter. Denna lagstiftning brukar man ibland kalla för sekundär lagstiftning till skillnad från fördragen, som brukar kallas för primär lagstiftning. I EU finns det olika typer av rättsakter. Det kan vara förordningar, direktiv, beslut, rekommendationer och yttranden. I EU-sammanhang talar man ibland om befogenheter. EU får ju, som jag nämnde, befogenheter genom fördragen. Och EUs makt vilar på fördragen. Men det betyder inte att EU får göra lika mycket på alla politikområden. utan Det beror på vilken typ av befogenhet som EU har fått. På vissa områden har EU så kallad Exklusiv befogenhet. Det betyder att det bara är EU som får lagstifta och inte medlemsstaterna. Det handlar exempelvis om tullunionen och den gemensamma handelspolitiken. Om EU har exklusiv befogenhet då är medlemsstaterna alltså förhindrade att lagstifta. Men på de flesta andra områden är befogenheterna delade mellan EU och medlemsstaterna. Det betyder att medlemsstaterna bara får lagstifta i den mån som EU inte har använt sin makt att lagstifta. Lagstiftningsutrymmet uttöms i takt med att EU lagstiftar, brukar man säga. Det handlar om områden som miljö, konsumentpolitik, inre marknad och så vidare. En tredje kategori av befogenheter är stödjande, samordnande och kompletterande befogenheter. Det här är något mjukare form än de exklusiva och delade befogenheterna. Det betyder att EU får anta bestämmelser men som inte ersätter medlemsstaternas bestämmelser. Det kan handla om politikområden som människors hälsa, industri, kultur Utbildning och så vidare. När man talar om EUs befogenheter så kommer man in på två viktiga lagstiftningsprinciper. Den första principen är subsidiaritetsprincipen. Den handlar om att man ställer sig frågan om EU verkligen bör använda sig av en befogenhet. Eller om man ska låta medlemsstaterna fortsätta lagstifta var och en för sig, på egen hand. Subsidiaritetsprincipen handlar alltså om på vilken nivå som lagstiftningen bör tas. På EU-nivå eller på medlemsstatsnivå. Den andra principen är proportionalitetsprincipen. Och den handlar om vad som är rimligt. Det måste i lagstiftningen finnas en balans mellan mål och medel